Tack för det. En feministisk rörelse som startades av män i Sverige har nu nått till Australien. Ja, det handlar om framgångsrika manliga talare som nu bojkottar paneldebatter med enbart män. Hur mycket? This is a man! De kallar det för No Thanks Mate. En stor grupp av Australiens mest anlitade talare gör tillsammans uppror mot den mansdominerade talarkulturen. De tänker inte längre delta i paneldebatter med enbart män. Darren Hill, beteendevetare och strateg, är en av dem som ligger bakom upproret. I'd like to think that the vast majority of all male panels are just simply being lazy. They haven't looked hard enough or far enough for good experts in the opposite gender. And we're talking about 50% of the population here, so some sort of representation just makes good common sense. Idén till upproret kommer faktiskt från Sverige. Initiativet Tacka nej drogs igång 2013 av tre manliga talare som fått nog av helmanliga paneler. Ungefär samtidigt började hashtaggen All Male Panels att användas flitigt världen över för att peka ut evenemang med endast manliga paneler. Men under några år tycks debatten ha legat i ide. Nu har den återigen vaknat tack vare upproret i Australien. Och liksom i Sverige så var det först när män satte ner foten som diskussionen tog fart. The irony is not lost on us that five white males stand up for this and it all of a sudden becomes newsworthy. And so in some ways it's disappointing, but we also realize when we look at any social shift is that it's often the people in positions of privilege taking the side of the people who aren't getting that same privilege of where we finally see a shift. And so there's brilliant women in every single field in the world. We just got to look for them. And if it's harder to look for them, then you're probably the industry that needs it more than most. En fråga som gruppen i Australien fått är om det inte är viktigare att ha de främsta experterna med i paneler, även om det bara är män. Darren Hill hänvisar då till forskning som gjorts på kollektiv intelligens. Whenever we've got collective groups together, their collective intelligence of the group is raised through having gender diversity. In fact, it's pretty controversial, but seems to be the more women that are in that social group, the smarter the group gets. Nothing without a woman or a girl. Välkommen hit, Fredrik Wass, expert på digitala frågor och en av dem som drog igång den här ursprungliga kampanjen Tacka nej här i Sverige. Nu har ju den här idén spritt sig då. Vad tror du är som gör att den får fart i Australien nu till exempel? Jag tycker att det är nästan som en global trend nu med jämställdhetsfrågor. Och jag som bevakar IT-utvecklingen och den digitala världen ser ju att man även börjar intressera sig för de här frågorna till exempel i Silicon Valley med Google och Facebook och de här stora IT-jättarna. Och man börjar helt enkelt bry sig om vilka som representeras på olika scener. Och till exempel när vi bygger digitala tjänster och bygger vårt digitala samhälle, ska det vara unga män som gör det eller ska vi vara fler som är med? Vad var det som fick dig att dra igång den här kampanjen som var droppen för några år sedan när du startade? Det var väl att jag satt på olika konferenser själv som besökare och såg helmanliga paneler och man kände att man ofta kommenterade det kanske via nätet eller till arrangörerna och så kände man att varje år så var det samma visa att så här, ja vi vet vi ska bli bättre och vi har försökt men kvinnorna sa nej och det dök inte upp någon och så där. Och då kände vi att ja, men, om vi gör en kampanj av det och samlar många inflytelserika män och faktiskt makthavare som har skrivit under det här uppropet så får vi en bättre momentum för det. Mm. Har ni sett nu då tre år senare att det har lett till någon förändring här i Sverige? Ja, men verkligen. Dels så ser man nästan varje vecka folk som använder Tacka nej-referensen när de själva är på konferenser för att både uppmärksamma arrangörerna och paneldeltagare om att det finns en hel manlig panel och man tycker att det är dålig representation. Sen har det ju även blivit uppmärksammat globalt. Det finns en FN-organisation som har infört ett liknande initiativ. Det finns också på EU-nivå. EU-kommissionens digitala avdelning har också infört det här på egen hand, så att säga. Inte på grund av oss, men samma sak.
Vad tycker du om att det verkar krävas att det är män som sätter ner foten för att det ska hända något? Det är ju liksom både så här orsak och verkan. Det är så här, hela symptomet beskrivs ju med det. Som vit svensk man så har man ju ett privilegium. Och jag känner att man måste kunna använda det till att också göra såna här saker. Och jag tror att båda könen måste på något sätt bidra för att det ska ske någon riktig förändring. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tack så mycket.